Jag ska undersöka om den här triangeln är likbent och jag använder mig av avståndsformeln som ser ut så här. Och då undersöker jag först längden AB. Ni som redan har gjort den tidigare uppgiften har ju redan längden på AB och ni kan gå vidare till att undersöka de andra två längderna då på sidor i triangeln. För jag måste ta fram längden på alla tre sidor i triangeln. Så avståndet här, det är detsamma som parentes. Och så väljer jag x2 här till en av de här. Det, vi tar det här som punkt 2 och det där som punkt 1. Så får jag 8 minus 5 i kvadrat plus y. Så 8 minus 1 i kvadrat och så sen kvadratroten ur. Det här är detsamma som då kvadratroten ur 8 minus 5, det är 3, så det blir 3 i kvadrat. 8 minus 1, det är 7, 7 i kvadrat plus 7 i kvadrat. Det här är detsamma som 9 plus 21, 9 plus, förlåt, 7 i kvadrat är 49. 9 plus 49, det är 58 längdenheter. Sådär. Så längden AB är 58 längdenheter. Och så tittar vi på AC. AC. Avståndsformen ger då. Så gör jag parentes. Då bestämmer jag vilken är punkt 1 och vilken är punkt 2. Jag kan låta det där vara punkt 2 och det där punkt 1. Så blir det minus 2, minus 5, minus 2, minus 5 i första parentesen i kvadrat. Plus och så sen blir det då 4 och 1. Så det blir 4 minus 1. Så där i kvadrat. Och så sen kvadratroten ur. Så kvadratroten ur. Minus 2 minus 5. Det är minus 7. Så jag har här minus 7 i kvadrat. Plus 4 plus. Förlåt, 4 minus 1. Det är 3. 3 i kvadrat där. Så. Lika med. Minus 7 i kvadrat. Det är 49. Så det där är 49 plus 3 i kvadrat. Det är 9. Så det här är kvadratroten ur 58 längdenheter. Så jag ser här att AB och AC, de är lika långa. De är kvadratroten ur 58 längdenheter. Men det räcker ju inte att svara så här och säga yes, nu är jag nöjd, nu går jag vidare. Det skulle ju kunna vara så att alla sidorna är lika långa och då är den inte likbent, då är den liksidig. Så nu ska vi räkna och få fram att längden BC är någonting annat. Så tittar vi på längden BC, 8,8 och den där. Och då väljer jag vilken som ska vara punkt 2 och vilken ska vara punkt 1. Och jag väljer det här som punkt 2 bara därför att det är positiva tal här, så jag slipper något minustecken i början här. Så jag skriver att vi har avståndet. Det är samma som kvadratroten ur, parentes, 8 minus 8 minus minus 2, minus 2 kvadrat plus ny parentes, 8 minus 4. 8 minus 4 i kvadrat. Sådär. Lika med. 8 minus minus 2. 8 minus minus, det blir plus. 8 plus 2, det är 10. Så det här är kvadratroten ur 10 i kvadrat. Plus 8 minus 4, det är 4. Och det här är 4 i kvadrat. Sådär. Så det här blir då 10 i kvadrat är 100, 4 i kvadrat är 16, så det här är 116 längdenheter. Så jag får att AB och AC är lika långa, men BC är någonting helt annat. Så triangeln är likbent eftersom längden AB är lika med längden AC som är lika med kvadratroten ur 58 längdenheter. Och den här BC är lika med kvadratroten ur 116 längdenheter. Så.